Ankens omfång mäts innan behandlingen inleds. När ett kompressionssystem appliceras innebär det att huden utsätts för friktions och sjukkrafter, vilket oftast ger upphov till irriterad och torr hud. Regelbunden intensiv hudvård på den nedre delen av benen förhindrar att irritation uppstår. Det mycket höga behovet av fukt kan uppfyllas med hjälp av produkter som innehåller karbamid. Nya Jobs flerlagersbindor har alla komponenter som behövs för fullgod kompression vid behandling av venösa bensår. Jobs komprifor nummer ett är en polsterbinda som skyddar på beniga ställen. Börjar vid basen av tårna Applicera bolstret så slätt och jämnt som möjligt på den flexade foten utan att sträcka materialet. Se till att hälen är helt täckt. Applicera därefter uppåt längs benet med spiralteknik och 50 överlappning. Avsluta strax under knät vid tibiahuvudet och klipp eller riv av överskottsbinda. Du kan använda det återstående polstermaterialet som extra polster och skydd för utskjutande beniga områden. Använd extra polster på smalare ben för att uppnå ett ankelomfång på minst 18 cm. Jobs Comprifor nummer två är en binda som ger extra polster och absorption. Börja vid basen av tårna. Fäst återigen binda med två varv runt foten. Se till att bindan sitter stadigt under fotvalvet och på hälens undersida. Arbeta uppåt längs benet med spiralteknik. Se till att det finns 50 överlappning vid varje vändning. Avsluta genom att klippa bort eventuell överskottsbinda och lämna en rak linje. Vid behov, använd fästtejp för att sätta fast bindan. Om du använder Jobs Comprifor Light eller Jobs Comprifor Light Latexfri för att minska kompressionen fortsätter du nu med Jobs nummer 4. Jobs nummer 3 är en långsträckbinda binda som utgör det första kompressionslagret. Fäst också denna binda med två varv runt foten. För bindan bakom hälsenan och se till att den sitter ordentligt på hälen. För därefter bindan över fotens framsida med en sträckning på 50 för bindan horisontellt över hälsenan och nedåt mot ankens framsida, fortfarande i 45 graders vinkel, med åttatalsturer. Fortsätt med åttatalsturer samtidigt som du ser till att det finns 50 överlappning med hjälp av bindans mittlinje. När Jobs nummer 3 appliceras med spiralteknik med 50 procents överlappning ger det en något lägre kompression. Avsluta på samma ställe som tidigare, klipp bort eventuell överskottsbinda och fäst bindan med tejp. Jobs komprifor nummer 4 är en självhäftande kortsträckbinda. Fäst bindan med två varv runt foten. Arbeta runt hälsenan och täck hälen med 50 sträckning. För därefter bindan under fotvalvet och arbeta uppåt längs foten. Fortsätt cirkulärt uppåt längs benet i tibiahuvudet med 50 överlappning. Avsluta överst genom att klippa av bindan. Se till att bindan inte är sträckt under de sista 15 cm. Fäst bindan genom att trycka lätt. Det självhäftande materialet fäster permanent och gör att bindan sitter säkert. Släta ut lagren med händerna och kontrollera om det finns några glipor i kompressionsbindan. Använd sax när systemet ska tas bort. I många fall är bensår ett symptom på en bakomliggande sjukdom. Bensår kan bero på venös eller arteriell sjukdom eller på en kombination. Bensår kan även bero på hematologiska eller dermatologiska orsaker. Det kan också röra sig om en infektionssjukdom eller en neoplastisk, traumatisk eller neuropatisk sjukdom. Studier visar att cirka 70 av alla bensår har venösa orsaker. Arteriella sår beror på att blodflödet genom benets artärer är otillräckligt på grund av delvis eller fullständig blockering. Dessa sår svarar för cirka 10 av alla bensår. Sår som beror på en kombination av orsaker svarar för cirka 10 Detta är representativa data från tyska undersökningar. Andra studier kan visa något annorlunda värden. Även om de bakomliggande sjukdomar skiljer sig ganska mycket från varandra är de vanligaste bensåren svåra att särskilja visuellt. Men eftersom varje indikation fordrar en bestämd behandling måste en tydlig diagnos ställas på den bakomliggande sjukdomen. För att tydligt visa vilken den bakomliggande sjukdomen är och för att se till att rätt behandling används rekommenderas starkt att en differentialdiagnos ställs på det arteriella blodtrycket vid ankeln. Eftersom venösa bensår är den vanligaste bakomliggande sjukdomen kommer fokus att fortsättningsvis ligga där. Venösa bensår är det allvarligaste tecknet på kronisk venös insufficiens. För att få en mer exakt diagnos och få till stånd en kommunikation mellan olika specialister kan venösa sjukdomar i benen klassificeras med hjälp av de fyra punkterna i CEAP-klassificeringen. CEAP står för Clinical Severity, Etiology, Anatomy och Pathophysiology. Vid den inledande bedömningen är den kliniska allvarlighetsgraden den viktigaste och kan bedömas genom enkel observation. Det finns sju grader av ökande allvarlighet. C0. Inga variser. C1. Ådernät. C2. Variser. C3. Variser med ödem. C4. Variser med exem. C5. Läkt venöst sår. C6. Aktivt venöst sår. Venös sjukdom beror främst på sviktande venklaffar, vilket leder till att blodflödet till hjärtat försämras. Normalt fungerande venklaffar öppnas när blodet flödar mot hjärtat. De stängs för att förhindra att blodet flödar bakåt, distalt. Sviktande klaffar gör att venblodet kan flöda bakåt. Detta leder till en ambulatorisk venhypertoni som också påverkar kapillärerna. I slutändan kan näringsämnen och syre inte nå ut till huden. Detta ger upphov till förändringar eller till att hudvävnaden dör och det bildas ett venöst bensår. Målet med behandlingen av den bakomliggande sjukdomen vid vård av venösa bensår är att eliminera venös hypertoni. I de flesta fall uppnås detta genom kompressionsbehandling. Andra behandlingsalternativ är vaskulär kirurgi, skleroterapi och ablation. Kompressionsbehandling kan betraktas som en hörnpelare vid behandling av venösa bensår. Kontinuerlig kompressionsbehandling påskyndar avsevärt läkningen av venösa bensår, vilket flera studier visat. Ett tryck på 40 mm kvicksilver eller mer vid ankeln stöder det venösa återflödet och ger betydande effekter och djupgående venös hemodynamik. Kompressionsbehandling har olika positiva effekter. Venernas diameter minskar, vilket därmed gör att den venösa blodvolymen minskar när det venösa blodtrycket ökar. Venrefluxen minskar och muskelpunktfunktionen stöds. Detta ger förbättrad mikrocirkulation och ökar lymftreneringen. I slutändan leder kompressionsbehandling till att benödem minskar och att lipodermatoskleros går tillbaka. Olika bakomliggande sjukdomar har olika orsaker och fordrar vissa bestämda behandlingar. Trots att kompressionsbehandling kan betraktas som en hörnpelare vid behandling av venösa bensår skulle behandlingen vara helt kontraindicerad vid fall av arteriella bensår. För att utesluta en bakomliggande arteriell sjukdom är det nödvändigt att ställa en differentialdiagnos. Ultraljudsundersökning med färgduplex är den gyllene standarden för differentialdiagnoser. Eftersom denna metod ofta inte är tillgänglig kan patienternas ankel, amtrycksindex ABPI, bedömas med ganska enkla medel. Tryckvärdena hos ankeln och armen mäts med hjälp av en blodtrycksmanschett och en ultraljudstoppler. Arterens systoliska pulstryck ges när pulsljuden återkommer då luften släpps ut ur manschetten. ABPI är resultatet av den arteriella tryckskillnaden mellan ankeln och armen. P-ben är det högsta systoliska trycket vid ankeln. P-arm är det armartärtryck som är högst i vänster och höger arm. Ett exempel. Om p-ben är 125 och p-arm är 130, så är ABI 0,96. Vad innebär det? Vid ett ABPI-värde på 0,8 och högre kan en arteriell sjukdom uteslutas. Värden mellan 0,6 och 0,8 kan indikera en kombinerad sjukdom och ett ABPI på under 0,6 tyder på en arteriell insufficiens. Vid ett ABPI på 0,8 och högre är kompression den behandling som ska väljas. Ett sår med kombinerade orsaker kan behandlas med minskat tryck. Ett indexvärde som är lägre än 0,6 tyder på en arteriell orsak. Kompressionsbehandling skulle då vara strängt kontraindikerat. Vid användning av kompressionshjälpmedel skiljer man på vilotryck och arbetstryck. Kontinuerligt tryck mot kroppen utifrån med musklerna i vila kallas vilotryck. Läkare rekommenderar 40 mm kvicksilver vid ankan för behandling av venösa bensår. Arbetstrycket är tillfälligt och verkar inifrån och ut när musklerna arbetar och kroppsdelarnas diameter ökar. I det här läget blir ett kompressionshjälpmedels specifika styvhet en viktig faktor. Materialet i kompressionshjälpsmedlet ger en viktig effekt. En elastisk binda uppvisar naturligtvis långsträckta egenskaper eftersom materialet har låg styvhet och endast erbjuder lågt motstånd mot muskelpumpen. Långsträckta bindor har ett högt vilotryck och ett lågt arbetstryck. En oelastisk binda med kortsträckta egenskaper har en hög styvhet och ger muskelpumpen motstånd. Kortsträckta bindor har ett lågt vilotryck och ett högt arbetstryck. Ju högre styvheten är, desto högre är arbetstrycket och muskelpumpens effekt. Ju styvare ett kompressionshjälpmedel är, desto högre arbetstryck och bättre effekt av muskelpumpen. Materialet i kompressionshjälpmedlet har en viktig effekt. En mätning av trycket under bindan för olika kompressionshjälpmedel kan visa vilket statiskt styrhetsindex den har. Det statiska styrhetsindexet är skillnaden i tryck mellan liggande och stående läge. Det finns olika system tillgängliga för att mäta trycket. Här används kompressionsmätsystemet PicoPress. En tryckgivare placeras vid punkt B1 på patientens ben. Mätningarna inleds när kompressionsbindan är helt applicerad. När en kortsträck kompressionsbinda används, ett exempel på ett oelastiskt material, uppnås en viss kompressions i liggande läge. I detta fall cirka 40 mm kvicksilver. Det uppmätta trycket kallas vilotryck. Med ett oelastiskt material ökar trycket avsevärt när patienten står upp. Här kan vi se det statiska styrhetsindexet, skillnaden i tryck mellan liggande och stående läge. I fallet med det oelastiska materialet är den statiska styrheten betydligt högre än 10. Enligt rekommendationen International Compression Clubs konsensusdokument kan endast ett statiskt styrhetsindex på 10 eller mer leder till ett förbättrat sårläkningsresultat. Vid kompression med oelastiska material uppstår höga trycktoppar. Det uppmätta trycket kallas arbetstryck. När en långsträckt binda används, ett exempel är ett elastiskt material, uppnås en viss kompression. I detta fall cirka 40 mm kvicksilver. Och så här ökar trycket i stående läge, men inte lika mycket som med det oelastiska materialet eftersom dess styvhet är lägre. Skillnaden mellan liggande och stående läge är mindre. Därför är det statiska styvhetsindexet mindre än vid 10. Vid motion blir detta ännu tydligare. Toppvärdena stiger inte lika mycket. Enligt rekommendationen International Compression Clubs konsensusdokument kan endast ett statiskt styrhetsindex på 10 eller mer leda till ett förbättrat sårläkningsresultat.